Jag är duktig på spelet. Ja, det är jag. Åker till öar och sådana där saker och kommer och tar. En riktig pirat är jag. Ja, duktigaste piraten alldeles själv här. Men jag tycker det är tråkigt också. Ja, jag kan tycka faktiskt att det kan vara lite tråkigt ibland. Speciellt när man inte har någon att prata med. Det är därför jag alltid brukar ha bubben med mig. Det är det viktigaste, att man alltid har en bubbis med sig. När man ska ut och pirata och sådär. Åka båten. Jag har alltid drömt om att åka till Karibien och sola och sådär. Men fint väder är det. Det är det finaste vädret som man kan ha. Tycker jag. Sådär, ja, nu svänger vi om här ordentligt. Måste man göra innan man åker. Det brukar alltid bubben säga att man måste svänga innan man åker. För annars åker man ner i diket. Sådär ja. Nu åker vi ut i sjöss. Nu brummar det här. Oj, nu brummar det jättemycket. Nu måste vi titta. Vad det var som lät under däcket här. Nej men titta, det kommer vatten här. Bubben, det kommer vatten. Det bara sprutar här ju. Oj, nu är det vatten här under däcken. Var är hinken då? Det gör ingenting att det kommer lite vatten lite här och var. Det får det faktiskt. Men bubben, det sprutar ju här också. Nu har vi lagat. Jag är duktig på att laga ibland. Bubben har lärt mig att säga att laga och sådär. Det gjorde han. Lärde mig sådana saker. Kan vi hissa upp seglen och titta på solen? Kan man sola? Där uppe kan man sola. Det är det bästa stället att sola på. Titta på kartan. Ja, vi har två kartor till och med. Vi ska åka till en... till ett pingisracket. Ska vi göra. Eller en spegel. Man skulle kunna säga att det är en spegel. Där man kan titta på sig själv. Oj, nu är det en stor sten här. Det är... Bubben! Det är en stor sten här. Men den stora stenen, den kom vi undan. Där borta har vi ön som vi ska till. Det är mycket vågor på havet. Det kan vara lite läskigt ibland. När det gungar och sådär. Men man kan också se det som att man vaggas till sömns och så. Paradisön. Paradiskällan. Här ska vi mysa. Det är alltid härligt att vara ute och simma och sådär. Speciellt i paradiset. Titta, här är det palmer hörni. Det finns palmer överallt. Titta, grisarna och sådär också. Ja. Hej grisen. Grisen vill också vara med och gräva och så. Titta, nu hittar jag kistan. Sen vill jag titta i den här lilla... I spegeln. För att se om jag kan se mig själv. Men jag måste lämna kistan först, för det har bubben lärt mig att man måste göra. För annars kanske den försvinner. Och det vill man inte. Speciellt om det finns massa så här fina värdesaker och sådana saker i. Nu ska jag titta i källan. Bada lite här.
Åh, vad mysigt vi har det. Tycker ni inte? Här kan man ha det mysigt hela dagen. Med tända ljus och allting. Gud vad mysigt. Här kan man ha det mysigt hela dagen. Gud vad härligt, hörni. Jag skulle vilja bada. Och här skulle jag vilja ligga naken. Och bara släppa lös allting. Skulle jag vilja göra. Det är det viktigaste. Att man slappnar av ibland. Speciellt när man är ute och åker och sådana där saker. Kan vi titta på grisarna? Titta på grisarna när de springer så kan man bada här. Gud vad härligt. Och så finns det plankor som man kan ha. Kan man leka båt? Kan man flyta här? Men det ser lite smutsigt ut. Oj, nu vill de också vara med och bada. Men det får de inte. De får inte vara med och bada. Det här är mitt nu. Det här är mitt, sa jag. Fly från mig, du. Här får du din jävel. Det där går det, om man är elak. Kom inte hit. Oj, nu har jag slut på skott här. Men det är så himla många. Jag tycker inte om när det är för många. För många som vill vara med och bada. Det vill inte jag. Då åker vi härifrån istället. Det är därför vi bor ute på landet. För att vi ska ha det lugnt och skönt. Så är det. Se vart vi skulle åka nu då. Nu skulle vi till... Ja. Det ser ut som en leksak som jag har i min byrålåda. En sån som man får lite skönt utav. Ja. Mamsen behöver ha lite skönt ibland hon också. Den är lite större än den jag har i min byrålåda. Den där får man ju inte plats i sig. Men det kanske är lika skönt. Och så har det solen på gång ner. Mysigt. Hej då solen. Ses vi imorgon. Vänta, det är någonting där. Där är det. Och plocka upp det. Får vi bara hoppas att det inte kommer en massa hajar och sådana saker. Massor av tunnor. Men det behövde inte jag ha. Det var någonting under vattnet. Jag hörde det. Det är någonting som vrålar under vattnet. Tycker jag är läskigt. Vill inte jag vara där längre. Nu fortsätter vi åka för jag tycker det här är lite läskigt. Mysigt vi har det på havet tycker jag. Lite ensamt men... Ibland så måste man ha ensamt när man åker båt. Men jag skulle vilja att Torgny och Oskar och Johan och Kalle skulle vara med mig. Åka båten. Hade jag tyckt det varit trevligt. Men man får inte alltid som man önskar sig. Ibland så får man bara tänka. Ja, det är en dag imorgon. Ja.